Nu en sorglig nyhet. Sveriges högsta gran, Mölnbackagranen i Värmland, är döende. Det här är efter ett hårt angrepp av granbarkborrar. Nu har vi med oss Fredrik Reuter som var den som mätte upp granen förra året. God morgon Fredrik, vad är det som har hänt? God morgon. Det är ju som du sa, granbarkborr. Det här unika beståndet som den här granen står i. Så det är ju riktigt sorgligt för hela beståndet, inklusive den här rekordgranen, är i princip dött nu. Finns det ingenting man kan göra när den här granbarkborren slår till? Nej, har den väl kommit till ett bestånd med gran och rotat sig där, då är det faktiskt svårt. Man, har den kommit till ett träd och angripit trädet, så det enda man kan göra då det är att vara snabb. Den här granen blev ju då, när du mätte den, nästan 50 meter. Hur känns det då att konstatera nu att den faktiskt har vuxit klart? Ja, nej, men det är lite tråkigt. Vi hade ju några år kvar på den. Den var ju 130 år och en gran kan ju bli 200 år. Och det som är det roliga med den här granen, det är ju att en vanlig svensk gran, alltså den här inhemska granen som vi har överallt i skogarna. Vad kommer hända med den här granen nu? Ja, det är ju, markägaren har ju gjort en så kallad nyckelbiotop av det här området, så det kommer ju inte att huggas ner någonting, tror jag, utan de kommer ju att låta det här stå. Så det blir en elefantkyrkogård av stora granar, troligtvis. Vad skulle du säga när det gäller granbarkborrarna då? Hur stort är det problemet rent generellt? Ja, det har blivit ett växande problem nu de sista åren, och jag tror att någonting som fick allt att eskalera var ju torrsommaren och den varma sommaren 2018. Det sätter liksom någon form av grogrund för väldigt många barkborrar som har överlevt. Och tidigare så är det så att vi lever ju med granbarkborren hela tiden. Den finns ju i vår natur. Men det som är nu, det är ju att de har förökat sig så väldigt mycket. Så normalt sett så går de ju på bara skadade granar. Men det vi har märkt nu, det är ju att de är så många så de går på även friska granar nu då. Så det är ett stort problem. Ett stort problem. Jag tror vi får anledning till att återkomma till det här. Tack Fredrik för att vi fick prata med dig. Du driver ju då också en sajt som heter skogsforum.se. Tack för att du kunde vara med.